sitter vi i en bil här igen. Återigen på väg till Skåne. Oskar. Hallå där. Chaufför för tillfället. Två glada herrar i baksätet. Jajamän. Erik. Utbildade. Och Peter. Ja, tjena. Tja. Då var vi på väg till Skåne igen som sagt. Jajamän. Vart ska vi bo den här gången? Vi ska bo i Åhus, så det är östkusten den här gången. Ja. Och förra gången var vi då på västkusten mera. Exakt, Helsingborgstrakten. Yes. Och vad ska vi göra den här veckan? Den här veckan ska vi bara spela golf med ett litet undantag. Fotbolls-EM-final. Ja, det är fotbolls-EM. Det är ikväll. Exakt. Ja. Så det är lite priv på. Italien mot England. Helt riktigt, helt riktigt. Vi hoppas på Italien. Det ligger lite varmare om hjärtat än engelska. Erik hoppas på Italien. Italien, por favor. Peter håller på Spitalien. Och här har vi en som tror att... Nej, jag hoppas ju på Italien, men jag tror att bucklan kommer hem. It's coming home. Ja. Nej, jag tror ju definitivt att Italien tar hem det här. England chockar. Oj, som Oscars bilkörning ungefär. All right, Erik. Men golfen då? Var ska vi spela den här veckan? Yes, så vi har... Vi har två runder på tre olika banor, så vi börjar med dem då. Så vi ska spela två runder på Kristianstad, både östra och västra, så det är väldigt nära där vi ska bo. Ja. Superpraktiskt. Jättefina banor. Sen så ska vi spela två runder på Österlens GK, med också två banor där. Ja. Och sen ska vi faktiskt spela två runder på Sölvesborgs GK. Och anledningen till det då är ju faktiskt för att vi ska spela en fyrmanna scramble där och en vanlig sällskapsrunda. Just det. Ja, men fyra manna scramble alltså. Det är lite av våran specialitet, eller? Vad säger du, Peter? Jajamän. Jag har ju vinst från förra året. Åkersberga GK, ICA Quantum Open. Ja. Tog etta. Kopsnurr, laget Kopsnurr. Exakt. Det gick väldigt bra där. Ja. Vad har vi för förväntningar? Vad tror vi? Vi har ju aldrig spelat den här banan, så nej, det blir ju svårt. Men... Jag vet inte, alltså, jag tror att vi vill nog ligga minus... brutto, ja, skulle jag säga, för vi ska vara nöjda. Ja, minus 8 brutto. Det tycker jag låter som en bra idé, en fyra man har. Men gärna lite mer. Ser du fram emot veckan, Peter? Ja, kanske inte att gå upp tidigt imorgon. 06:54 slår vi ut. Ja, just det. Ja, det är övermorgon, precis. Ja. Fyra manna scramble, ja, där. Ja, exakt. Ja, den blir ju snuskig. Vi har först en timmes resväg till golfbanan och så har vi tee time klockan 06:54. Ja, jajamän. Så att det blir extremt tidigt. Lite är ju tuffast laget, men vi får kämpa och se om det. Vi får göra det. Ja, men gött. Vi återkommer när vi är framme i stugan. Precis. Får se lite hur det ser ut där då. Exakt. Ska jag boka en resa då? Vi är nöjda. Vi har gjort en liten snabb kik innan vi började här. Ja, så här ser det ut. Vänta. Riktigt schysst. Tjena Johan. Är du grillmaster? Grillmaster B. Jag brukar ju få den uppgiften, så jag tänkte att det är lika bra att jag tar med andra på en gång. Det är rätt. Men om du är grillmaster, då är jag Baywatch. Jag ansvarar för bubbelpoolen. Ja. Det är ett riktigt uppdrag, Johan. Det är det faktiskt. Så kolla, väldigt vackert. Det är jag och Bryson. Han såg dem, Bryson har dem där på sig en golftävling och beställde dem dagen efter på nätet. Det är svårt att hitta snygga här. Okej, ni byter stopp. Fulladdad bil. I don't know what you heard about me, but you can't get a dollar out of me. Gotta let you work, you can't see. I'm a motherfucking PIMP. Hej och välkommen till första tee på Elise Farm. Första rundan för veckan. Börja med att be om ursäkt för blåsten. Jag har ju tyvärr ingen brusreducering till mikrofonen, så att ni får leva med det. Det ska bli spännande att spela Elise Farm. Anses just vara en väldigt fin bana. Toppbana i Sverige. Tight
första utslag. Kommer inte filma varenda slag idag utan ta lite hål här och där. Och så, vi har ju en bäst boll idag. Precis. Samla ihop så vi får lite schysst material från olika delar av banan. Vi ska spela bäst boll idag. Oskar, Erik och Peter. Erik har inga problem med att slå när vi står och pratar. Han har en boll ute i fairway, första. Vi kan få hänga med på första hålet. Så ses vi lite längre fram. Kommer man över det där? Vinden, du gör det med vinden. Slag två då, väldigt kraftig motvind på den här par 4. 126 kvar på flaggan, ligger lite i semiruffen här så att går upp en klubba så vi kan få den här på green. Kort Johan. Kort. Ja, vinden tog den här jättemycket så det är kort, får chippa. Den liksom, du får en sån här bollflyg. Ja. Jävlar vad det blåst upp nu. Ja, kort. Ja, men det där hade du inte räknat med. Väldigt långsamt. Slag, noll bollar på green. Ser bra ut inför morgondagens 4-manna scramble. Hur långt är det första bunken? Vad gjorde du av min bänk? Hur långt är det första bunken? Alltså, eller andra menar jag. 50 meter. Du har den! Mot den här bussen. Ja, men lite tus. Vi är där.
tillslag. Ja. Igelchansta. Ja. 5 poängs igel. Kom då, håll! Studs. Ja, han klarar sig nog innan djungeln. Ja, det är kant, precis i kanten. Ja. Ja. Då har vi spelat första 9 här på Elise Farm. Och nu kommer vi till ett nytt segment i vloggen här som heter Erik recenserar. Precis. Och då är det ju 9-hålskiosken som vi går igenom. Jag har redan handlat. Vi presenterar kiosken lite. Det är en trevlig kiosk som vi börjar med. Ett litet skjuls här. Det är ingen obemannad. Men TV-bakat i alla fall. Det är jättebra som man kan göra stora saker. Men vi har den kanelbröd och en vitamin väl. Men i kiosken så är det ganska mysigt. Okej. Vad är det här? Riktig är det choklad och korv? Det är riktig korv. Det är riktig korv. Okay. Hög köttmängd. Det är den hållet man behöver. Korv. 30 spänn. Fast det är tjockare korvar. Ja, det är bra. Det här är smula dyrt. 35 spänn för en vitamin well och 25 spänn för en bulle. Men ja. Alltså, det är väl sorterat. Det finns det mackor? Ja, såna det här finns mackor också. Så att allting är påfyllt och klart. Ja. Så att det finns ingenting att klaga på. Det är fräscht också. Ja. Erik, då får du ge den här betyg då. Hur många kanelbullar? Av 10 kanelbullar, hur många? Ja, då får du nog 6 kanelbullar. 6 av 10 kanelbullar? Ja, ja, exakt. Det är ju 6 av 10. Okej. Okay. Det är bra, men det kunde ha varit... Bättre. Ja, men snyggt. Går vi till 10 då. Ja, det här är hål... Vad är det här? 12. Hål 12, par 5. Typ 430 meter. 440. 460. Nej, det står 400. Vi slänger upp statsen här. Man måste få ett bra utslag för att ha chansen att gå på 2. Det är Island Green, så att det är lite utmanande. Vi får se vad vi gör på utslaget här, om vi kan gå för eller inte. Jag tappar den. Vänta hörni. Jag kommer att slå en p-boll. Svårt andra slag. Från ruffen 210 meter ut på en ögreen. Slå en träfemma. Hoppas på det bästa. Nej, blöt. Svårt hål. Ja. Här kommer man då på par 5, slår sig fram och så har vi ett stort vattenhinder precis innan green här som man går över. Jättefint hål. Det är ett riktigt idylliskt litet område här mellan hål 12 och 13. Får hänga med sen ut på nästa 10. Här kommer vi upp då på hål 13. En öti. Man går över här. Riktigt läckert. Här har vi då green för 12. Här är 13. Samtliga tis här ute. En par 3. Med ett riktigt läckert greenområde här.
fullt med bunkrar omkring. Superfint håll. Ja, du har rätt linje i alla fall. Hur? Du snor så är det en ganska bra nog. Min? Ja, för det är inte så svårt ändå att slå så här. Mm. Du kan vara president. Du kan vara miljonär. Jättebra start. Bra drive. Snyggt. Lite mer hög kanske. Jag tror det, men det är uppenbar bra. Bra Johan, ja, du låg lätt på tål i alla fall. Oh, tack! Boom! Det är bra att rädda. Han också. Nej, bra riktning. Ta den. Hål 15. Yes, då är vi på hål 15. Par 4 på 322 meter från gul tee. Spelindex 16. Hänger med Erik här. Han drivar från utslaget. Såklart. Ja, jättebra drive. Ja. Lite drå. Precis. Han får in en mellan där. Bunkarna. Fy fan vad fint. Bra slag Erik. Låt kameran rulla. För nu ska jag visa hur man spör Erik. Jag tror inte du kan få en bättre drive än det där. Nu är det storebrorsa mot lillebrorsa här i tävling. Vem som får bäst score på det här hålet? Det har varit i alla fall 250 meter. Det är fan coolt. Trace cam på den. Ja. Ja, det var inte fantastiskt, men jag har en boll mitt i fairway. Jag har trace cam på den här sen. Vi kom 242 meter med driven. Det är faktiskt lite medvind för att Oskar var helt chanslös. Det enda som ni behöver veta. Då är vi på 18:e tee här. Par 4 på 304 meter. Spelar sig lite sid mot ish vind. Får vi hänga med Peter på det här hålet. Peter är ju lefty som man ser. Ja, jättebra drive. Får vinden tunga så också. Jättebra Peter. Perfekt drive.
par. Då har vi precis hålat ut på 18 här då. Vad ska vi säga om Elise Farm? Jag vet inte riktigt vilken liksom månad på året som Elise Farm anses som bäst. Jag tycker väl att den var väldigt mycket bra bana. Greenerna är väldigt långsamma, men jämna. Så det måste man säga att det var bra. Det är lite svårt. Vi kommer ju precis senast ifrån att ha spelat Stadium Course på Brohof, där det är som att putta på parkett ibland. Och så kommer man hit. Det blir en ganska så stor omställning. Och vissa fairways har vi inte klippt på ett tag, och det är väl då man kommer in på... Det känns lite som att gå på någons trädgårds baksida ungefär. Ja, exakt. Och jag tror ju det har med att göra liksom, att det kanske inte är en sommarbana det här, utan spelas kanske bäst på höst eller någonting sånt. Jag vet inte riktigt. Jag tycker också att vi kan säga att banguiden skulle definitivt behöva hotas upp en del. Jag kan definitivt rekommendera alla som spelar att gå ett promenadvarv runt banan, ja, för att bekanta sig mer än, för att det kommer tjäna slag på det. Det kommer man definitivt göra. Många hål är ju från 10 så upplevs hålen väldigt smala. Sen när man går fram då så ser man att det är lite mer utrymme att jobba på då, än vad man tror. Så att man har definitivt fördel av att ha spelat den här banan en gång tidigare. Men... All in all liksom 550 kronors green fee. Ja. Alltså det är en behaglig bana med vackert klubbhus. Det känns som att den fortfarande är lite under uppbyggnad. Det händer ju en del byggarbeten här. Men allt som allt prisvärt och värt ett besök när du är i östra sydöstra Skåne. Ja, ja men absolut. Jag tycker Elise Farm är en väldigt kul bana faktiskt. Så helt klart att besök.